20 liter och låt det gå fort. Om en halvtimme så är vi över gränsen med spiran. Men där kommer kungens bil. Vi får följa. Vi hinner inte få bensin och komma iväg. Vi springer genvägen över berget mot gränsen. De lämnade bilen och sprang upp för berget. Vi måste efter dem. Skynda på. De får inte hinna över gränsen. De är fortfarande efter oss. Det ska vi nog göra slut på. Vi ger dem en salva. Göm er allihop. De skjuter. Hur ska vi komma nära? Jo, jag vet, Milo. Försiktigt. Vi kryper runt klipporna och tar dem i ryggen. Det händer ingenting och jag ser inte grabben längre. Han kanske blev träffad. Där är de båda andra i alla fall. Upp med händerna. Var är er kamrat? Han med spiran. Och jag förstår. Han stack iväg med den. Medan ni skulle uppehålla oss. Dupont och Dupont. Bevaka de här båda medan jag fortsätter över berget. Den där envisa rackaren efter mig. Vi tog han sig förbi kompisarna med pistolerna. Det mörknade snabbt. Och snart kunde man inte se var man satte foten. Och ännu mindre urskilja en människa i den klippiga terrängen. Det var bara att ta en paus tills det började ljusna igen. Antagligen gjorde boven likadant. Det var fortfarande rätt mörkt när jag tog upp förföljelsen. Och jag snavade på en sten som gav sig iväg ner. Den väckte tydligen boven som satt på en klipphylla nedanför. Så han flög upp och nu visste vi vad vi hade varann. Han löpte iväg med spiran som en stafett i handen och jag efter. Skulle han hinna över gränsen? Han var hela tiden en kurva före mig och så fick jag syn på gränsstolpen. Han var nästan framme. Jag kastade mig ner över honom från hyllan ovanför och han slogs medvetslös mot klipporna. Hans plånbok föll ur fickan och några blå papper såg intressanta ut. Och det var de verkligen. För det var hemliga order angående maktövertagandet med hjälp av borduriska trupper. Milo, vi måste tillbaka till Klov och försöka avstyra det här. Vad jag känner mig matt. Det svartnar för ögonen. Jag har ju inte ätit sedan igår. Var ska vi hitta någonting att äta då? Där borta ligger ett hus. Fast det är ju på andra sidan gränsen. Kom, Milo.